Det som är det allra, allra viktigaste, det är ju någonstans att tillgängliggöra nya innovativa och livsförlängande terapier för myelompatienter. Men vi ser ju mer och mer kombinationsbehandlingar, mer och mer innovativa behandlingar, så att jag är övertygad om att inom en snar framtid så kommer vi se betydligt fler möjligheter. Jag anser att vården behöver bli bättre på att individanpassa behandlingen utav myelom och mer målinriktaren och ger patienter möjligheter att kunna göra egna val utifrån att de har bästa möjliga förutsättningar. Då. De har informationen om vad kanske tre olika behandlingar innebär och kan därigenom göra olika val. Kombinationsprissättning, det handlar ju lite grann om att man använder en kombination av flera olika läkemedel. Och Den stora utmaningen med det, framförallt om det då är flera nya läkemedel, det är att de har höga kostnader. Men det vi ser, det är ju det att när man ger en kombination utav flera behandlingar så får man ett så pass mycket bättre och längre svar. Jag tänker att det som man verkligen skulle vilja det är att få en mer patientinvolvering i de processer på systemnivå som handlar om att tillgängliggöra nya innovativa behandlingar, det vill säga i HTA-processer, Health Technology Assessment. Och där ser vi vissa länder i Europa som ligger betydligt längre fram än Sverige inom det här området, till exempel UK. Som jag upplever så måste i Sverige politikerna ge ett uppdrag till myndigheter att faktiskt se till att vi får en annan patientinvolvering i de här processerna. Det som är så viktigt, det är att se den här kopplingen mellan vad Life Science innebär, det vill säga från forskning till kliniska studier, till tillgänglighet utav nya läkemedel. Vi måste lära oss verkligen att följa upp och se vilket värde ger de här nya behandlingarna. Där vi då tittar på också livskvalitet på ett annat sätt.